Hej, det var Mikael här. Idag tänkte jag att jag skulle göra en video om hur man skapar sig en Bitcoin-plånbok. Det är ju någonting som man behöver om man ska använda kryptovalutor. Och jag tänkte visa hur man skapar ett Coinbase-konto, för det är en av de mer lättanvända plånböckerna. Det kanske inte nödvändigtvis är den bästa, men för nybörjare så är den väldigt enkel. Fördelen med den är att den även har Ethereum och Litecoin, så den har tre stycken coins i sig för stunden som man kan använda. Och sen kan man göra bankinsättningar inom SEPA-området, vilket är kostnadsfritt om inte ens bank tar någonting för att skicka till utlandet, men det ska vara kostnadsfritt inom SEPA-området. Så därför så tycker jag att Coinbase är en ganska bra wallet att börja med. Och om man dessutom använder länken som finns i videobeskrivningen nedan, min länk, så får man $10 på sitt konto när man väl har satt in $100 eller mer. Det är Coinbase som bjuder på det och jag får faktiskt också $10 och det är väl aldrig dumt att starta med lite extra pengar. Så det man börjar med att göra det är att man klickar på länken som är nedan här i videobeskrivningen, så får man upp den här sidan. Så står det att det är jag som har bjudit in dig till att prova Coinbase. Och så scrollar man bara rätt och slätt ner här. Jag kommer nu skapa ett dummy-konto för jag har redan ett här, så jag kommer inte riktigt göra färdigt alla steg eftersom att jag vill inte ha två aktiva konton här. Men här skriver man in sitt namn. Oj. Och så en e-postadress som fungerar givetvis. Jag väljer att blurra den så att inte jag får massa onödig spam om någon tycker det är kul att skriva in den adressen på något sånt. Och så ett bra lösenord. Och det kan man ju göra bättre än vad jag gjorde, men det här är ju inte ett konto som jag kommer att använda. Man ska kryssa i att man inte är en robot givetvis. Och så får man tydligen klicka lite här också. Men det kanske inte var en butik det där. Så, det var den borta. Och så gick det och så får man ju bekräfta att man är över 18 och så ska man klicka på sign up. Så får man ett e-mail av dem som man får gå in och klicka på en länk. Vi kan titta hur det ser ut. Så, här är det från Coinbase och då är det bara till att klicka på denna. Så, när man har klickat på den länken i e-mailet så kommer man till den här sidan och där ska man skriva in sitt mobilnummer för då kommer de skicka en kod i sms så att man kan komma vidare. Så det är bara till att skriva in mobilnumret där och så klicka på next. Datasystemet kallas ju för two-factor authentication eller som de skriver här, two-step verification. Det är ju för att det ska vara dubbel säkerhet. Så det är bara till att skriva in den koden man får i smset. Om man inte får någon så kan man klicka på resend sms här. Så verifierar vi telefonnumret. Så när man har verifierat sitt telefonnummer så kommer man in på sitt Coinbase. Och då har man faktiskt skapat det. Och det man behöver göra sen, det är ju att man ska skicka upp sin KYC, Know Your Customer, och det är bara till att scrolla ner här och klicka på denna länken. Och här kan man till exempel ta sitt körkort eller pass, vilket som passar, men nu tar jag denna för den har de flesta i plånboken som ligger nära till hands. Och här är det faktiskt enklast att välja att man ska göra med mobilen tycker jag, men det gör man vad man vill. Om man väljer mobilkameran så får man hålla upp, eller webbkameran så får man hålla upp körkortet framför där, men det kan vara lite knöligt. Jag kan visa lite hur man gör med mobilen för det är enklare. Då klickar man här.
Och nu skickar de då ett sms med en länk. I smset så klickar man på den länken och då kommer det upp en bild som ser ut så här. Och då klickar man helt enkelt bara de två bilderna där. Så man tar kort på sin framsida och baksida. Och så sen klickar man på Complete Verification. Så är det färdigt. Så det är inte svårare än så. Och då har man skapat sitt Coinbase-konto. Och då kan man sätta in pengar. Antingen man använder sitt kort. Det kostar cirka 3% i avgift. Men skickar man till deras bank. Så är det avgiftsfritt. Och då tar det ungefär ett dygn när man gör insättningen senast klockan 2 på eftermiddagen. Lite beroende på när ens egen bank sänder utlandsbetalningar. Så nu har du skapat dig en Bitcoin wallet och är således med i gamet. Så det var allt för denna videon. Jag tackar för visat intresse och önskar en fortsatt trevlig dag. Hej hej!